Hej, mitt namn är Vesa Saarinen på Dramaten. Jag skulle vilja att du ringer mig på telefon 6666. Hallå, det är Bella. Ett oväntat samtal. Som kan förändra allt. Behöver skulle jobba med imorgon. Om hon bara tänger lite på sanningen. Det står här i din CV att du är akrobat. Ja, det är inga problem. Allt sånt kan jag. Underbar och älskad av alla. Visas nu på Viasat Film Comedy.